Du måste förstå din marknads köpbeteenden. För gör du inte det, hur ska du kunna ta in en säljare som ska lösa hela den biten? Du ska utveckla och du ska utbilda din målgrupp, vilket du ska. Men jag tror att väldigt många fastnar där. Gå ut och gör jobbet. Gå ut och sälj. Visa proof of concept. För den säljaren då, om du nu tar in säljstyrka, kommer att behöva den guidningen. Du kan inte lägga det ansvaret i knät på en säljare. Jag tror att det är en av de stora lasterna kvar från en gammal affärskultur. Det är att vi fortfarande springer och tar råd ifrån människor som aldrig har gjort resorna själva.